Kanske Hagna tid vinna 4-3 där är det att urslutet går leva i Ronavik. Ja, bestämt. Så det att han 4-0 då tar det 4-2 och så väljer jag simpelthen för Rosen och ge allt det som det var och ta rack det. Kvart är det som galler från ett lag i 4-laget? Ja, allt det där skjuta mål som får som kanske gör det vi färdas sin nio och ta oss inte lätt på det. Och lova dem i sin spel och ta kostar så. Var det ett offensivt taktiskt upplägg till Arnesen? Ja, vi dattla pressa där bena vägen och få att skjuta mål men det kom bena vägen så det var ganska uskött. Är det en vik värja som ger att det får 3 mål mot det? Det kan det som gång gäller så runt. Jag vet inte smalnings löj när det är 4 mål så det är helt moral fält ju där när kom mål nu så det tänkte jag säga. Är det särskilt det kunde göra till kommandest? Ja, vi tar en starka värja, vi tar starka Sverige i landet nu så det han har ställt 100% på.